Kommissarie Per-Åke Åkesson vid Skånepolisen, en av landets mest erfarna mordutredare. I kalla fall, spaningsmord. Hur löser man ett gammalt mord? Ja, det är då en absolut genomläsning. Och memorering av vad som finns i olika förhörsutsagor. En genomgång av det tekniska materialet. Vad finns det tekniskt? Vad finns det som man kan bearbeta vidare på teknikens område? Men vad är oklart i de här olika förhören som vi har läst igenom? Och då är vi just inne på det här med nyanser och lite sådant. Det är det grundläggande. Absolut. Att man kan materialet, utredningen, utan och innan. Och det kan ju ta tid beroende på hur omfattande materialet är. Att läsa in ett tiotal eller tjugotal pärmar, det tar tid, va? Massa tid tar det, och det är jobbet, arbetsamt. Det ska man komma ihåg, och det gör att man får arbeta in vissa metoder hur man läser in det. Att när man läser en sida så gör man noteringar på sidnummer och det som man tyckte var intressant som fångade en. Så får man göra det, sen har man det här materialet in till sig, så läser man det här som man har skrivit och fångat upp, och så tittar man och funderar. Ja, det var ju verkligt. Så går man tillbaka till materialet och ser det i lite större omfattning. Sen diskuterar vi ju det. Var och en gör sina egna noteringar. Och det gör att garantin för att någonting ska missas blir ju mindre när vi nu är så många som läser. Ni läser samma material allihopa? Vi läser samma material. Än att en person hade suttit och läst det. Va? Då får man bara en. Och då den individen, alltså, jag undrar om det finns sådana individer som är så säkra i sin analys, som har den livserfarenheten. Det gäller ju då att man ska vara något äldre. Man ska ha en polisiär erfarenhet från andra brott. Och, för det kommer ju in hela tiden. Alltså, aha, men då kommer jag ihåg det. Hur, det var något liknande. Och allt det ska smälta samman på något sätt. Och det är väl det som gör att man kan uppnå resultat. Ja. Misstänker man alltid närstående? Karaktären på ett mord är det viktigaste. Vad är det för karaktär på detta mordet? Och när det gäller kvinnomord med mansrelationer, så erfarenhetsmässigt så brukar det ju finnas någonting i det. Inte alltid, va? Men mest alltså. Och då är det klart att den här mannen tycker att det är oerhört obehagligt det här, att jag blir misstänkt för detta. Men man måste då tänka på att för hans egen del, om han inte har någonting att dölja, så är det mycket bättre att samarbeta och samverka. Jag vet ju då alltså att jag är oskyldig. Men på något sätt så blir det ett feltänk där att de sätter upp en skyddsmur och krånglar till och gör det svårare för polisen, som gör att vi kanske tvingas till åtgärder som vi inte hade behövt göra, visst, om man hade samarbetat. Men och det har ju visat sig i flera fall att det har inte alls varit den här mannen i sambo, man eller en nära relation, utan någon helt annan. Så därför, vad är det för karaktär på målet? Hur ser det ut? Och varför i denna miljön? Och kvinnan, hur har hon levt sitt liv? Och det är det viktigaste att plocka in och försöka få en bild av personen, av offret. Vad är det för bild? Påverkas du privat av ditt arbete? Ja, det är klart, visst är man ute på platser, men det är ju liksom när man får in foto, handlingar, berättelser, inte minst från närstående, som gör att man blir gripen utav det som skrivs och det som sägs. Och kommer man tillbaka till det här, hur kände de sig den sista tiden, och varför behövde detta hända, och hur ser den människan ut som
kan då åstadkomma detta hemska. Och över tid så har man väl tagit till sig detta naturligtvis på ett sätt att man man kan väl säga som August Strindberg sa, det är synd om människor ibland, va? Men man blir väl ödmjuk, och det är väl en bra egenhet. Hur ser en mördare ut? Vederbörande ser hemska ut och tittar på, slarvigt klädd, uppträder väldigt mycket annorlunda. Och så är det ju inte, va? Alltså, de flesta mördarna har ju bara ett litet ansikte, de gör inget väsen av sig. De företar sig inte någonting som gör att människor som tittar på dem eller kommer i kontakt med dem anar oråd. Och det kan då stämmas av med vad personer har sagt till mig i olika utredningar, alltså, om en misstänkt person, att det kan aldrig vara han. Han är så snäll och vänlig, och han är ordentlig och skötsam. Ingen mördare som vi har tagit fast har nära anhöriga sagt att ja, det visste jag väl. Det har jag anat länge. Aldrig någon gång har detta förekommit. Utan alltid är det är helt fel. Ni är alldeles på fel spår. Ja. Hur kommer framtidens mordspanare att jobba? Det är att man får en betydligt bättre struktur över landet. Där poliser kommer att jobba specifikt med mord. Idag är ju samhället helt annorlunda än det var för 20-25 år sedan. Vi är mycket mer mobila, vi rör oss mycket mer. Vi har ju inte, har vi sagt i Sverige, inga seriemördare. Vi har trippelmördare etc. som sker samtidigt, men ingen seriemördare. Och jag tror inte riktigt på det. Jag tror inte vi svenskar kan vara genetiskt annorlunda än vad man är i omvärlden där man har seriemord. Utan jag tror det beror på att vi har inte tidigare lyckats samordna de kunskaper som ändå finns inom polisen runt om i Sverige. För det finns säkert personer som rör sig över större geografiska ytor. Och nu de senare åren, de sista 5-6 åren med öppna gränser, gör ju att vi måste vara förberedda på att vi kan få besök av personer som har endast den tanken av sitt besök i Sverige.